Nu ska vi få följa med Cirkus Scott till Örebro där de var för några dagar sedan. Och Elisabeth Nordlund var en av dem som besökte cirkusen. Och du har vunnit biljetttävlingen. Grattis, det kommer ett paket hem till dig i Örebro. Vi har fått in flera teckningar från barn som har ritat motiv från cirkusen. Och här kommer några fina cirkusmotiv. Den här teckningen har Mattias Gidmo från Örebro ritat. Och de här tjusiga hästarna har vi fått från Sara Kilström som också är från Örebro. Och har man varit på cirkus så har man också sett clowner. Hanna Bäckström från Karlskoga har skickat clownteckningen. Och nu vill jag be om största möjliga tystnad. Sommaren är skott. Jag kommer ihåg när jag var liten och vi var i Örebro med Cirkus Scott. Jag låg vaken på nätterna och hörde vattnet som brusade framför det vackra Örebro slott. Det är inte Gustav Vasa ni ser bredvid mig, utan det är Anders Potén, skådespelare och journalist. Och han kan bättre än någon annan berätta om Örebro slott.